Jaha, kan jag slå Frank? Det är frågan. Vem är Frank, tänker du? Frank är en 10-årig kille som började spela golf för 6 månader sedan. Frågan om jag kan slå hans resultat på putta och chippa. Så kan en 30-plus-åring slå en 10-åring. Han spelade ett halvt år. Jag har spelat 1 år. Det är en sanning med modifikation, för jag har spelat lite när jag var yngre också. Men kan jag slå honom? Okej, så den första övningen är putta genom en gate. 10 bollar. Hur många av 10 kan jag få igenom utan att träffa peggarna? Med samma startavstånd. Nej. Nästa distanskontroll. Från 3 meter, 6 meter och 9 meter. Putta och komma förbi linjen mellan peggen och hålet, men inte komma längre eller träffa siktpinnen. 12 bollar, en från vardera, men börja på olika ställen varje gång. Är det möjligt? Noll av 6 hittills. Två av 9 hittills. Fyra av 12. Känns som att det här behöver jag träna på. Nästa är från en klubblängds avstånd. 12 puttar. Sätta så många som möjligt.
Jag går på skolan. Elva av tolv. Vet inte vad som händer där. Nästa är 10 chippar, 10 meter inom en siktpinne. Från hålen. Fyra av fem hittills. Nej. Sju av tio. Nästa är 10 meter chip igen, men från ruffen, 10 stycken, och måste droppa bollen. Två av fem hit. Fem av tio. Inte så bra. Det blir inte någon från bunkern idag. För att bunkrarna här ser mer ut som vattenhinder just nu. Och jag kan oavsett garantera att jag hade inte slått Frank från bunkern. Nästa är 30 meters pitchar innanför två siktpinnar. 10 stycken. Det där gick inte så jävla bra. Noll av fem hittills. Så
Vad provar fem till då? Noll av 10. Det är inte så bra. Så Frank har ju uppenbarligen sopat matta med mig. Jag måste helt enkelt skylla allting på att jag använt min 56 grads wedge idag. Som jag inte brukar använda min 50 grads och 60 grads. Det kan bara vara det. Jag ser ingen annan anledning till att en 10-åring sopar matta med en. Står det, jag måste stå det.